100 000 frank. Det här är våra kandidater. Api apa, kan pelikan, musse mus, mäfår, chipbjörn, Peggy gris, Timon björn, Alfred björn, Rexina dinosaurier, Anna sel, hennes barn Benny sel. Och det här är vår publik. Okej, det går nu så. Jag ställer en fråga och den som först kan ge mig rätt svar, den får sin svara på mera frågor och kanske kan vinna 500 000 franc. Bra, första fråga. Vilket land är berömt för te? A. Skottland, B. Irland, C. England, D. Amerika. Jag dricker inget te. Varför dricker jag bara öl? Vad är te? Jag tänkte att jag visste inte. Ge mig en sekund. Jag hörde Timon! C! England! Riktigt! England! Woho! Jag vann! Okej, jag förklarar dig nu reglerna. Du har tre choker. Telefonchoken, 50-50-choken och publikchoken. Vad gör alla de där chokerna? Telefonchoken är att du kan ringa till någon som du vill. Publikchoken är att du kan fråga någon ur publiken. Okay. Och 50-50-choken är att två blir strukna. Två svar? Ja, precis. Aha, okej. Okay. Okej, ska vi börja? Ja. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Första fråga. Vem är presidenten av Amerika? A. Barack Obama, B. Hadrick Malerissa, C. Barack Obama, D. James Bond. Oh. Du kan vinna ganska, 5000 francs. Okej, det är ganska klart det är Hadrick. Nej, det vet inte. Det är Barack Obama. Riktigt. Okej. Ja. Vilket språk pratade man förr i tiden i Italien? A. Franska, B. Italienska, C. Latinska, D. Tyska. Jag tror jag tar 50-50 choker här. Okej, då har vi en kvar, italienska och latinska. Alltså, jag vet att italienska pratar man i Italien. Om man pratade det förr i tiden vet jag inte helt säkert. Mm-hmm. Men latinska, var blev det pratat latinska om det inte blev pratat i Italien? På Grekland blev det pratat grekiska. I Amerika och i England engelska. I Schweiz blev det Schweiz pratat förr i tiden. Kanske blev det Schweiz pratat latinska. Alltså jag vet att romarna... Ja, det är klart i latinska. För romarna pratade latinska och de var i Schweiz och de var också i Italien. Riktigt! Tredje fråga. Vilket djur är lynx? A. Tiger, B. Lokatt, C. Varg och D. Lejon. Nu kommer delen. Nej. Jag är dålig på biologi och jag är också dålig på latinska. Jag tror jag tar publikjokern. Okej. Vem från publiken vill du ta? Alltså, vem vet det? Alla som vet det kan snälla säga det. Alltså, vem tror att du vet det? Jag vet det. Jag vet det. Vem vet det? Jag vet det. Okej, men? Jag vet det. Ja. Jag vet det. Okej. Jag vet inte. Jag vet det. Okej, det är tydligen många. Jag tror jag tar Piggy gris. Alltså, det är helt klart att det är lejonet. Lejonet? Är du helt säker?
Nej. Men du sa förut att det är helt klart att det är lejonet. Du visste det. Vad tror du att... Åh, herregud. Men jag tror i alla fall ganska säkert... Att lejon och lynx, det passar visst lite. Men lynx och lokatt passar också ganska... Åh, gud. Jag tror jag tar B, lokatt. Riktigt! Åh, det är inte riktigt. Fjärde fråga. Vem var i kalla kriget? A. Ryssland mot USA. B. Finland mot Sverige. C. Schweiz mot Italien. Eller D. Kina mot Frankrike. Ja, det är ganska klart. Det är A. Ryssland mot USA. Riktigt! Ja, det visste jag. Det var ganska klart. Femte fråga. Med vilka pengar betalar man i Kroatien? A. Čevapčići. B. Kuna. C. Kroatier. D. Oblović. Åh, herregud. Det låter på något sätt allt konstigt. Vilka choker har jag än? Du har en telefonchoken. Aha. Jag tror jag måste använda det nu. Okej. Okay. Till vem vill du ringa? Jag vill ringa till min geografilärare här, Björn. Okej. Okay. Ja, hallå här Björn. Här är Timon Björn, er elev. Aha, okej. Vad är det? Ja, jag är här just i showen Vem blir rik? Och jag har en fråga över Kroatien. Aha, okej. Frågan är att vilka pengar betalar man i Kroatien? A, kuna, B, kroatier, C, nej. A, Čevapčići, B, Kuna, C, Kroatier och D, Oblović. Det är B, Kuna. Okej, jag väljer B, Kuna. Riktigt! Tack så mycket, Björn. Okej, jag har en fråga. Hur mycket pengar har jag nu? 150 000. Okej, alltså om jag inte kommer vidare då kan jag gå ut här och få ta med det där. Precis. Okej. Sexta fråga. Har grodor lungor? A. Som baby ja, sen nej. B. Som baby nej, sen ja. Åh, herregud. C. Nej, D. Ja. Jesus. Jag har ingen aning alls. Jag skulle ha sagt nej spontant, men jag är inte säker vid det och jag har inget chokus för längre. Jag tror jag går med 150 000 fram. Okej. Okay. Tack så mycket. Ja, tack så mycket att ni tittade på Vem blir rik? Nästa gången kommer en annan kandidat. Ni kan ringa och anmäla er under det här numret. 0033 55 44 22. Vi hoppas att ni hade det fint och vi önskar er en fin eftermiddag. Adjö!